Hej allesammans, Magnus här. Idag ska vi göra någonting väldigt kul. Vi har åkt till den här fina studion, det här fina trumrummet hos min gode vän och trummis Patrik som kommer att spela för er så småningom. Vi har tagit med oss en himla massa mikrofoner från Warm Audio. Vi har tagit med oss lite olika preamps från Warm Audio. Vi har våra Apollos vi ska spela in det här i. Ni kommer få höra det här hur Warm Audio-mickarna låter på trummor. Vi kommer att gå igenom lite olika mickvarianter, mickplaceringar, varför vi har satt dem där vi har satt dem, på vilken trumma och så vidare. Och sen kommer ni få tillgångar till alla de här trumfilerna sen i en länk nedanför. Så ni kan lyssna själv och testa och EQa och alltihopa. Vi kommer att spela in allting helt rakt, ingen EQ och allting, utan bara genom Warm Audio preamps helt enkelt. Så nu börjar vi snacka om mikrofoner och placeringar. På bastrumman så finns det ju bara ett val av mikrofon i dagsläget när Warm Audio har sin VA47F. En Warm Audios variant på en av de mest klassiska fettmikrofonerna ever. En väldigt eftertraktad mikrofon som har använts som förstahandsval på bastrummar på otaliga pop- och rockinspelningar genom åren. Transient snabb, väldigt bra respons i botten och den är känd för att bara göra baskaggen låta naturlig. Så därför är det så många som väljer den här 47F fet på baskagge. Det ska bli väldigt spännande att lyssna på den här, ni ska få höra det också sen. Så där har vi bastrumman. Oroa er inte, jag ska inte spela trummor för er, jag kan inte det, jag låter andra göra det. Vi ska prata om mikrofonerna som vi har här. På virveln och på pukan så har vi en Warm Audio VA14. Klassisk variant från en mikrofon från 70-talet. CK12 mässingskapsel sitter i de här. Väldigt allround. Den här 14-mikrofonen funkar på vad du än sätter den på egentligen. Gitarrförstärkare, akustiska gitarrer, trummor, sång och så vidare. På den låga pukan, golvpukan här, så har vi en VA47 Junior. Och 47 Junior är en fett mikrofon istället för den vanliga 47an som är en rör. Så det är en fett variant på 47an helt enkelt. Också väldigt transient snabb mikrofon som gör att den kommer att plocka upp den här golvpukan väldigt fint. Och bra frekvensomfång i botten också. När man ser mikrofonerna vi har satt under virveln och på hi-haten så tänker man genast på en klassisk pennmikrofon som är världskänd. Warm Audios VA84 är en variant på den klassiska mikrofonen. En pennmick, en kondensator. Och hi-hat-micken har vi valt att sätta ganska rakt ner mot mitten på hi-haten fast vridit den bort från virveln lite grann så vi inte får så mycket virvelsound i hi-haten. Och under virveln har vi satt för att ta upp av säga-mattan under virveln helt enkelt. Som stereoöverhäng på trummorna för att fånga hela trumsetet och cymbaler och så vidare så har vi valt Warm Audios CX12, två stycken rörmikrofoner. Och CX12 är Warm Audios variant på en fantastisk mikrofon som har varit med sedan 60-talet också. En av de mest eftertraktade inspelningsmikrofonerna. En rörmikrofon som jag sa, en CK12 Style Capsule och 12 AU7 rör i de här också. Och
CX12 är otroligt mjuk och fin med en väldigt, väldigt fin topp. Så att den kommer att göra magi med överhänget på trummorna här. Den andra monomikrofonen vi har satt upp här i rummet, förutom 251 som vi har framför trumsetet, så har vi satt en VA47 här precis ovanför trumsetet ner mot virveln. Och VA47 är ju en klassisk mikrofon från 60-talet. Frank Sinatra har sjungit i den. Den funkar för stråk, den funkar för gitarr, den funkar för sång, den funkar för allt möjligt. Rörmikrofon med en K47-kapsel och 57-51 rör i den där. Och den här låter jättemulligt. Ni kommer höra den. Det kommer bli fantastiskt i den här positionen och plocka upp hela trumsetet. Här har vi Warm Audios 251, VA251. En rörmikrofon som är Warm Audios variant på också en känd 60-talsmikrofon, Elan 251. Otroligt eftertraktad mikrofon. En rörmikrofon. Det sitter ett 12 AY7-rör i den här, vilket gör att den blir väldigt fin och fungerar otroligt bra som rumsmikrofon, sångmikrofon, akustiska gitarrer och så vidare. Den här kommer nu då vara i mono för att plocka upp så mycket av trumsetet som möjligt. Så har vi valt att placera den här. Då har vi kommit till rumsmikrofonerna. I det här rummet så har vi kommit fram till att de låter bäst när de inte är alldeles för brett isär. Och vi har valt här att ha Warm Audios VA87. Och VA87 är ju en Warm Audios variant på en av de mest kända studiomikrofonerna genom tiderna. Warm Audio har gjort ett fantastiskt jobb med de här mikrofonerna. Låter otroligt bra och väldigt likt originalet till ett otroligt bra pris. Vilket är ju fördelaktigt när man vill ha 2 stycken i det här fallet som rummet gör. Så de här tar upp rummet. Och det här rummet låter väldigt, väldigt fint. Det kommer ni kunna höra sen. Vi har placerat dem i stort sett lite i mitten av trumsetet. Med lite brett isär. Men vi har som sagt kommit fram till att i det här rummet så låter de bäst när de står här. Mikrofonerna har vi sedan kopplat in i våra Warm Audio preamps. Och i 2 stycken av mikrofonerna går in i Apollon här också. Vi har 2 stycken preamps vi har tagit med oss. Vi har tagit med oss en VA412 och VA273 EQ från Warm Audio. Om vi börjar med VA412 så det här Warm Audios variant på en känd klassisk American Style preamp. Klassisk rock'n'roll preamp med stort sound, öppen och fyllig, en riktig klassiker helt enkelt. Låter fantastiskt bra. Sen har vi 273 som är då inte amerikansk utan mera brittiska soundet. Ni känner igen vilken variant det är eftersom det är en 73 preamp i. UK Carnhill transformatorer i den här. Den har EQ också. Vi kommer inte använda EQ för den här inspelningen. Vi vill att ni ska lyssna på mickarna och kunna EQ lite grann själva. Men vi går igenom preampen och utgångstransformatorerna i den här så kommer vi få ett väldigt fint och stort trumsound. Och allt detta spelas in då på våran Apollo X8 och X4 som vi har kopplat ihop här. Så vi har 12 kanaler in analogt. Och vi spelar in det på våran laptop med Luna.
Nu har ni sett en klassisk mic-uppsättning på trummorna där vi hade väldigt mycket mikrofoner uppe nu och ni kan höra hur det låter. Men nu ska vi testa en annan variant, en klassisk trummic-uppsättning som kallas för Glyn Johns. Det finns många varianter på en sån mic-uppsättning. Vi har valt att sätta CX12 upp till. I en klassisk Glyn Johns så är oftast den här mikrofonen lite längre ner och rakt in. Vi har valt den lite högre upp och riktas ner så vi slipper lite wobbel från cymbalerna och sådana saker. Och på baskaggen så har vi en VA47 fet som är kvar sedan tidigare. Så det vi har bara flyttat om och tagit bort är ju allt annat utom CX12. Nu ska ni få höra hur det här låter. För att ni ytterligare ska kunna hitta er favoritmick här nu för trummor så har vi satt upp en VA251, VA47 och CX12 här i ett schysst läge framför trummorna så ni har, får en monoöverblick över hela trumsetet. Så kan ni switcha fram och tillbaka och lyssna vilken ni tycker låter bäst när Patrik spelar lite grann för er. Då har ni hört lite olika uppmickningsvarianter. Alla Vorm Audio-mikrofonerna på trummorna, våra fina preamps och alltihopa. Glöm inte ladda ner filerna. Kommer upp en länk där nere. Glöm inte att subscriba till våran YouTube-kanal. Och gillar du någon av de här mickarna och känner att du vill ha den, snabbt iväg till din lokala musikaffär och inhandla genast en Vorm Audio-mikrofon. Eller en superschysst preamp. Eller en Apollo. Eller vad du vill. Tack för att ni har kollat och tusen tack till Patrik som har spelat trummor. Hej då!